Kom då, kom. Ricky! Ricky, kom hit! Lillebror! Nu får du skynda dig, för mamma har sagt att du ska städa ditt rum. Du, mamma. Hur långt är det till min födelsedag? Om 2 veckor har du födelsedag, lillebror. Kan jag inte få en hund då? Vi har ju bestämt att vi inte ska ha någon hund. Jag kommer aldrig få en hund så länge jag lever. Du, mamma, du har pappa och Bosse och Bettan håller jämt ihop. Men jag har ingen. Du har ju oss allihopa. Då har jag väl inte visst det. Lillebror! Pappa och jag tar en promenad. Vi är snart tillbaka. Lillebror, det där med hunden. Vi kan väl prata om det en annan gång? Hejsan hoppsan, får man slå sig ner ett slag? Är det inte svårt att flyga så där? Inte för mig. För mig är det inte alls svårt, för jag är världens bästa konstflygare. Men jag vill inte råda vilken hösäck som helst att försöka. Vad heter du förresten? Lillebror. Men egentligen heter jag Svante Svantesson. Tänk så olika det kan vara. Jag heter Karlsson. Bara Karlsson, ingenting annat. Hur gammal är du? 7,5. Bra, fortsätt med det. Hur gammal är du då? Jag är en man i mina bästa år. Det är det enda jag kan säga. Vilka år är det som är bäst? Alla. Åtminstone när det gäller mig. Jag är en vacker och genomklok och lagom tjock man i mina bästa år. Kan vi sätta igång den? Pappa eller Bosse måste vara med när jag tänder på. Bosse eller pappa eller Karlsson på taket. Och nej, titta! Vad ska mamma säga? Det är en världslig sak. Ett par obetydliga fläckar på en bokhylla, det är en världslig sak.
Hälsa din mamma det. Nu blir det snart ordentligt futt på den. Jag måste kontrollera säkerhetsventilen. Det händer alltid olyckor om man inte först kontrollerar säkerhetsventilen. Hör! Hör! Det var verkligen futt det här, lillebror. Jag är världens bästa ångmaskinskötare. Den exploderade! Vilken smäll, va? Den är sönder. Det är en världslig sak. Du kan snart få en ny ångmaskin. Vadå? Jag har flera tusen upp hos mig. Vadå uppe hos dig? Upp hos mig. I mitt hus på taket. Har du ett hus på taket? Ett hus med flera tusen ångmaskiner i. Ja, nog är det ett par hundra åtminstone. Motorn hackar lite. Jag måste gå in på verkstad och rundsmörjas. Kunde naturligtvis göra det själv. Jag är världens bästa motorskötare, men jag har inte tid. Nej, jag tror jag lägger in mig på verkstad. Lillebror. Mamma! Mamma, kom för se Karlsson! Titta! Lillebror. Vad har du gjort? Vad har hänt här? Det var inte jag, det var en som hette Karlsson. Du kunde ju ha skadat dig allvarligt, förstår du inte det? Han bara kom genom fönstret och han har ett hus uppe på taket. Man ska stå för vad man gjort, lillebror, och inte skylla på någon som heter Karlsson på taket och som inte finns. Han finns visst. Och flyga kan han också, va? Jag tänker att han kan det. Jag hoppas han kommer tillbaka snart så får ni se själva. Måttan komma imorgon, lillebror. Då ska du få 10 kronor av mig om jag får se Karlsson på taket. Imorgon kommer han nog inte för han ska på verkstad och rundsmörjas. Ska vad för något? Rundsmörjas. Han ska läggas in på verkstad. Det är sant. Ungar! Karlsson var en inbildning förstår du väl. Var tysta nu. Han var något du hittat på. Det är han inte. Han finns. Den blomstertid nu kommer. Var inte så där knäpp. Det är du som är knäpp. Aj! Här har du! Aj! Sommar där gräs och gröda Hur har du haft det i skolan idag? Men lillebror. Christer kastade en sten på mig. Varför kom du inte hem och sa till mig? Vad skulle det vara bra för? Du kan inte kasta sten. Du skulle inte kunna pricka rätt på en ladugårdsvägg ens en gång. Inte tror du väl att jag skulle kasta sten på Christer heller? Vad skulle du annars kasta? Det finns inget annat. Åtminstone inget som är lika bra. Vad blev ni osams om idag då? Christer och Gunilla säger att Karlsson bara är ett påhitt. Är han inte det då? Kan inte du åtminstone tro vad jag säger? Gunilla och Christer ska ändå resa bort imorgon. Så jag struntar i vad de tänker om Karlsson. Jag tycker inte du ska tänka så mycket på den där Karlsson. Förresten,
Om Karlsson kommer idag så kanske jag får följa med honom upp på taket. Jaså, ja, men det var väl roligt för dig? Alla de andra tror att du är ett påhitt. Om jag är ett påhitt så är jag i alla fall världens bästa påhitt. Vackra tavlor. Vådligt vackra tavlor. Fast kanske inte fullt så vackra som mina. Har du många tavlor uppe hos dig? Flera tusen. Målar de själv på lediga stunder. Fullt med små tuppar och fåglar och annat vackert. Är det sant? Förresten, kan jag inte få följa med upp till dig och se på ditt hus och dina ångmaskiner och dina tavlor? Akta mina fiskar! När man har feber måste man dricka stupet. Om det sen slinker med en eller annan liten fisk, det är en världslig sak. Har du feber då? Om jag har. Jag är nog sjuk. Det är nog för att jag sover så dåligt. Sover du så dåligt? Ja. Ja, det vill säga om natten sover jag ju som en sten. Och på förmiddagen också. Värst är det på eftermiddagen. Då ligger jag där och kastar mig fram och tillbaka i sängen. Du känns inte så varm. Hur mycket feber har du? Ja, 30-40 grader minst. Jag tror inte att du är så sjuk. Ska jag aldrig få vara sjuk som andra människor? Vill du vara sjuk? Det vill väl alla? Jag vill ligga i min säng och ha mycket feber. Och du ska fråga om det är någonting jag vill ha. Och jag ska säga att jag är så sjuk så jag vill absolut ingenting ha. Mer än en massa tårta och fullt med choklad och en hel hoper med karameller. Ha. En sån också. Det var mycket godis för en sån liten pojke. Det är jämnt. Jag är världens sjukaste. Vi måste skynda oss och få mig hem och i säng. Upp! Nu får vi! Tänk om du skulle tappa mig när vi flyger. Nåja, det finns ju så mycket barn. En unge mer eller mindre, det är en världslig sak. Jag är inte någon världslig sak. Och tänk om jag trillar ner. Du trillar inte ner. Det ska jag se till att du inte gör. Visserligen är du bara en dum liten pojke, men jag tycker liksom om dig ändå. Ja, det är konstigt, men jag tycker om dig ändå.
Kom. Allting är så olika här uppe. Ja, tack och lov. Jag måste i säng, för jag är världens sjukaste. Välkommen, kära Karlsson. Och du, lillebror, också. Här finns det grejer. Inte som nere hos dig, där det knappt finns några grejer alls. Vad har du dina ångmaskiner? Mina ångmaskiner? De har exploderat allihop. Fel på säkerhetsventilerna, ingenting annat. Men det är en världslig sak och inget som man behöver sörja över. Men alla dina tupptavlor då? Har de också exploderat? Det har de ju inte. Vad är det där då? En mycket ensam tupp heter den där tavlan. En mycket ensam tupp. Målad av världens bästa tuppmålare. Åh, vad den tavlan är vacker och sorglig. Men nu får jag inte börja gråta, för då stiger febern. Du ska nog slippa att ta på mig halsduken. Har du städat lite? Ska du inte hjälpa till alls? Du ser inte så sjuk ut. Nej, nu måste jag genast måla en tavla, och det är tvärt. Sånt måste man nämligen göra när man har fått inspiration, förstår du. Och plötsligt kom det. Plopp, sa det. Det var inspirationen som kom. Vad är inspiration? Inspiration, det är en sorts sjukdom som sätter åt alla tavelmålare. Så att de bara vill måla och måla istället för att städa. Oj, nu måste jag gå hem. Allt är oroliga för mig. Har du mera godis? Eftersom du är en sån glupsk liten pojke så är det bäst att vi delar resten broderligt. 3. Det går inte att dela. Det vet minsta barn. Men nu går det. Snäll och beskedlig som jag är så låter jag dig välja först. Men du vet väl att den som får välja först ska ta den minsta. Jag vill att du ska få välja först.
Nåja, eftersom du är så envis då. Jag tyckte du sa att den som fick välja först skulle ta den minsta. Hör på här, din lilla snaskgris. Om du hade fått välja först, vilken skulle du då tagit? Jag skulle tagit den minsta. Vad bråkar du för då? Det är ju den du fått. Nu känner jag mig helt frisk och upplagt för lite skoj. Hämta min pistol! Den hänger på 14:e spiken när man räknar från soffan. Jag hittade den! Kom! Hallå! Kom då! Håll i dig! Kom då! Här, hitåt, lillebror! Här är jag! Hallå! Jag kommer! Är du kvar? Nej, men kom då! Ja, men just så där jag menade. Gör om det igen. Lillebror, vill du se 2 busar? Jag har 2 prima busar i en annan vindskupa här borta. Två förstklassiga tjuvar. 100 000 i belöning. När far ända in i baljan. Och han flyger omkring här. Han kyss mig på torsdag. Du, Fille. Jag känner en som tänker tjäna 100 000 kronor snart. En som tänker fånga ett UFO. Tänk om de kommer för att hämta mig. Varför då i all sin dar?
Ingen människa kan väl ha något emot att du är uppe på taket lite. Nåja, det kan vara på tiden för mig att sticka in och lägga mig. Visserligen har vi tagit lugnt idag, men jag hade i alla fall minst 30-40 graders feber i morse. Det får vi komma ihåg. Du lillebror, tala inte om för brandkåren att jag är här. För jag är världens bästa eldsläckare. Och sen ska det bara bli ett evigt tjatande efter mig så fort det tar eld någonstans. Stå stilla där du är. Jag tyckte nästan ett slag att ni var två små pojkar här uppe. Nej, det var ingen mer pojke än jag. Lillebror, det finns ingen Karlsson på taket. Finns det inte? Han fanns där idag åtminstone. Tänk om det hade ramlat ner, lillebror. Tänk om vi hade blivit av med dig. Hade ni blivit ledsna då? Vi vill inte vara av med dig för något pris i världen. Det vet du väl. Inte ens för 100 000 miljoner kronor ens en gång. Hur mycket sa du? Nej, inte ens för 100 000 miljoner kronor. Är jag värd så mycket? Det är du. Om jag är värd 100 000 miljoner kronor, då kan väl jag få ut 1000 kronor kontant och köpa mig en liten hund. Stackars lillebror. Han är så ensam. Det är därför han fantiserar om den här Karlsson. Ett UFO rör sig i luftrummet över huvudstaden. Det säger hobbyfotografen Stig Lundberg, 33, från Vasastan, som i torsdags lyckades fotografera det flygande fenomenet. UFOt ser ut som en flygande tunna, berättar Lundberg, och får medhåll av flera grannar i området som observerat det flygande föremålet på sista tiden. Vem löser det flygande mysteriet? 100 000 kronor utlovas i belöning till den som lyckas fånga den flygande tunnan. Upplysningar kan lämnas till tidningsredaktion. Du Karlsson där uppe på taket. Om alla får veta vem du är så blir det inte längre bara vi två. Från och med nu måste du vara din och min hemlighet. Har ni nu allt ni behöver till resan? Ja, morsan, vi har allt. Solkräm, tandborste, myggolja, regnrock. Var inte ledsen nu, lillebror. Vi ska också resa bort, mamma, du och jag. Mamma har beställt biljetter till en kryssning. Det blir väl trevligt. Ja, det blir väl jättetrevligt. Jo, men jag måste nog vara hemma och passa på Karlsson. Ni får inte berätta om honom för någon. Han är en hemlighet. Men lillebror. Jag kan inte följa med. Men lilla gubben. Det är från farbror Julius. Han kommer till stan och vill bo här i minst 14 dagar. Läkaren har sagt att han behöver behandling och massage. Han är så stel i kroppen om morgnarna. Jaha. Ja, så gick det med den kryssningen. Lillebror vill inte följa med och farbror Julius kommer hit. För min del tänker jag fara och jag tar mamma med mig om jag så måste kidnappa henne.
Lillebror får komma med, eller så får han vara hemma tillsammans med farbror Julius. Kanske fröken Bock kan komma hit? Fröken Bock? Ja, hon som var här när jag var sjuk i höstas. Kanske hon kan komma och hushålla ett slag. Tänk att det finns såna som min lillebror. Som hellre vill stanna hemma med farbror Julius och fröken Bock än att resa på en jättetrevlig kryssning. Om man har en bästis så får man väl se efter honom. Voj, voj, nu är det en båt som har farit omkull igen. Det är bara olyckor och olyckor. Men här står de andra olyckor. 100 000 kronor utlovas i belöning till den som lyckas fånga den flygande tunnan. Upplysningar kan lämnas till tidningens redaktion. Hej, hej, hej! Det hemska ufot är så gott som gripet. Ring till redaktionen och säg att jag lämnar in grejen redan i eftermiddag. Vad menar du? När jag kommer sättande med min stora flughov och det farliga ufot flyger omkring över stan så... Förresten, har du någon kappsäck som det får rum 100 000 kronor i? Begriper du inte att det är du som är ufot? Det är dig de vill fånga, förstår du väl? Kallar du mig ett hemskt ufo? Du har kanske inte lagt märke till att jag är en vacker och genomklok och lagom tjock man i mina bästa år. Det har du kanske inte lagt märke till, va? Jo visst, Karlsson. Men jag kan inte hjälpa vad du skriver i tidningen. Det är det de menar. Det är du som är den flygande tunnan. Flygande tunna? Kallar du mig för en flygande tunna? Och dig ska man vara bästis med. Jag är inte med. Jag är bara inte med. Jag kan inte hjälpa vad som står i tidningarna. Men om jag är en tunna så är jag i alla fall världens bästa tunna. Värd 100 000 kronor. Har du tänkt på det? Ja, du är värd 100 000 kronor. Det är nog inte så många som är det. Ingen på hela jorden. En sån där liten pluttgrej som du till exempel. Du är värd högst 11,50. Hoj, hoj! Hoj, hoj, hoj! Äntligen. Idag, fröken Bock. Jag kunde inte komma förr. Det var min syster Fridas fel. Det viktigaste är vår lilla pojke. Det får inte hända honom någonting när vi är borta. Där jag är, där händer ingenting. Det förstår jag. Och när vi kommer hem har du födelsedag och sen ska vi resa till mormor. Det blir väl skojigt? Hej då lillebror, nu åker vi. Kan jag få en hund då på min födelsedag? Hur mår din syster Frida? Jo tack, hon mår bra tycks det. Push. Hon har förlovat sig det arma livet. Hon har blivit så kollrig för att hennes fästman har sagt att hon har en så hemtrevlig näsa. Piss, hemtrevlig näsa. Ja, det är klart att man tycker det är hemtrevligt att ha en medelstor potatis mitt i ansiktet. Kanske du kan hitta en fästman som tycker om din näsa?
Ingen tycker om min näsa. Jaså. Oj, kommer farbror Julius redan? Hur länge är det meningen att man ska behöva flyga omkring i regnet och svära? Varför inte du kan låta fönstret stå öppet? Du sa ju att du skulle lägga dig. Jag trodde inte du skulle komma ikväll. Du kunde ha hoppats. Fryser du inte när det är så våt? Jo, det är klart jag fryser. Men är det någon som bryr sig om det kanske? Är det någon som blir ledsen när hans bästa vän kommer genomvåt och skakar av köld och som hänger upp kläderna till tork och sätter på honom en mjuk skön badrock och går och kokar lite varm choklad och ger honom en massa bullar och stoppar ner honom i sängen och sjunger en liten vacker sorglig visa för honom så att han sakta somnar in? Är det kanske? Nej, det är det inte. Vänta här, flyg ingenstans. Vad är det för något? Ett slags ufo-fångare? Nej, Karlsson. Nåja, en olycka kan hända den bästa. Det ser vi ett exempel på nu. Vem är det? Det är... Det är Karlsson på taket. Propeller och apparater och jag vet inte vad ungarna ska ha nu för tiden. Snart flyger de väl till månen innan de börjar skolan. Så. Så. Det låter som hon lagar mat. Hon fräser upp köttbullarna som är kvar sedan igår. Med språng till köket! Hoj, hoj! Jag tror vi kommer lagom till en liten herrmåltid, tror jag. Försvinn! Ut härifrån! Jag är inte med om du ska vara så där sur. Jag ska väl också ha några köttbullar. Aj! Försvinn! Och hem! Stick inte hit näsan mer. Fy vad fröken Bock är elak. Karlsson är min lekkamrat och han får visst vara här. Jag är inte med! Jag är inte med om du ska vara så här. Kasta ut mig köksvägen, då är jag inte med. Köksdörren, fy! Jag vill bli utkastad genom tambursdörren som annat fint folk. Gärna för mig. Vad gör du? Släpp honom! Så där. Är det tillräckligt fint nu? Ja, nu är det fint. Fy vad fröken Bock är elak och orättvis. Karlsson får visst vara i köket. Kanske man nu äntligen kan få sig en köttbulle. God kväll i stugan. Är det någon hemma? Och finns det några köttbullar kvar? Här har ni mig igen. Då är ni väl glada. Särskilt du där borta vid spisen. Aldrig sett på maken till knupsk flicka.
Välkommen, farbror Julius. Usch, är det du? Nej men Karlsson, varför gjorde du så där? Det ska vara salut. Jo, det ska vara salut när det kommer finare personer och tjänstemän av högre grad på besök. Nej men oj! Nej men oj, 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 oj! Usch, nej! Det bara regnar och regnar. Va? Vad är det frågan om? Det är frågan om salut. Fast på somliga är det då alldeles bortkastat där de bara svimmar av så där. Jo, nej, jag ska inte klaga på maten, men den kycklingen var bra seg. Min lilla gullpia. Du kan ju inte hjälpa för att du aldrig har kunnat laga mat. Så. Ska vi leka att du är min morfar och berättar en saga för mig? Men den får inte vara hemsk, för då blir jag så rädd. Nej, bort här. Att det finns ett UFO i en bana över Stockholm. Aktuellt har idag lyckats komma över exklusiva bilder på fenomenet. Som på Har man sett ett UFO över stan? De tror att de kan smälla i folk vilka galenskaper som helst, de där reportrarna. Ett UFO? Inte har väl fröken boxat till något UFO i de här krokarna? UFO? Nej, inte vad jag vet. Det är sån där smörja reportrarna hittat på, förstår jag. Åh nej, Karlsson. Busses pyjamasbyxor. Och snart, min lille Julius, kommer John Blund flygande och håller sitt paraply över små barn så att de ska sova sött. Farbror Julius! Det är inte dig jag vill tala med. Ta hit fröken Bock. Är herr Jansson sjuk? Ja,
Jag är sjuk. Jag måste vara sjuk. Försvinn nu. Jag är en klok och nykter man, fröken Bock. Varken tv eller något annat kan inbilla mig några dumheter. Så därför måste jag vara sjuk. På vilket sätt då, herr Jansson? Jag ser syner. Febersyner. Jag vill inte att fröken Bock ska tala om det här för någon, men det är faktiskt så att jag har sett John Blund. Hur känns det? Hur mår herr Jansson egentligen? Hur ska jag kunna veta det innan jag har varit hos doktorn? Nu vill jag ha mera kaffe och bullar och lite lugn och ro också. Har knygt några flär bular måste bjuda hela sagovärlden Ion Plund. Ingen ska få mig att tro att John Blund stjäl bullar. Om det nu är så att han verkligen finns. Han är alldeles för fin och snäll att göra något sånt. Nej, jag vet nog vem det är. Vem då? Den där lilla otäcka tjocka pojken förstås. Karlsson eller vad han heter. Jag tror det var John Blund i alla fall. Spring nu till affären och köp lite mer mjölk. Så, marsch. Klart vi får tag i han med propellen. Det är bara en tidsfråga innan någon annan tar honom. Vi vet ju var han bor. Jag har ju sett honom flyga dit massor med gånger. Vi måste slå till nu. 4 trappor upp i 12:an. Där står Svantesson på dörren. Det har jag kollat. Du, i natt. Karlsson! Tjuvarna tror att du bor hos oss. Så tänker försöka fånga dig i natt. Förstår du vad det betyder? Det betyder att vi får en glad afton. Hoj, hoj!
inte stilig? Varför är det plåster på henne? Hon har väl rakat sig. Hon är så lik min mor. Jag tänker kalla henne för morsan. Hallå? Det måste ju vara här i sista minuten. Det är ju en docka ju. Men den var ju ute i hallen nyss. Hallå? Är det någon där? Var det du, lillebror, som var inne i mitt rum alldeles nyss och lyste med en ficklampa? Nej, det var inte jag. Varför är du vaken då? Ligg inte under täcket och prata så man inte hör vad du säger. Inte rädd, morsan är ingen farlig. Men det är någon tjuvar i garderoben. Vad är det för dumheter du kommer att hitta på? Tjuvar i garderoben. Prata inte skräp! Är det någon där? Svara, är det någon där? Om ni inte är där så kan ni väl säga det åtminstone. Åh, du modiga pojke. Har du som är så liten låst in 2 stora starka tjuvar? Åh, vad du är modig. Tänk för att han inte är det. Tänk för att det var jag som gjorde det. Och tänk för att jag är modig och bra på alla sätt. Och genomklok och rätt så vacker. Du! Spring genast in och väck farbror Julius så vi får ringa till polisen. Nej men oj då måste jag ju sätta på mig en morgonrock.
måste komma. Det finns tjuvar i garderoben. Vad är det du gör? De är i garderoben. Är det inte bäst att vi väcker lillebror först och sist? Fast han är ju redan vaken, ser jag. Men vem är det då som ligger i sängen där? Någonting gräsligt. Någonting alldeles gräsligt. Från sagovärlden antagligen. Tänk att det inte var någon från sagovärlden den här gången. Tänk för att det var bara lilla jag. Vilken blåsning, va? Har ni den där ungen här om nätterna också? Ja, fast jag ska vrida nacken av honom när jag får tid. Snälla herr Jansson, vi måste ju ringa efter polisen. Öppna i lagens namn, det är från polisen. Från polisen? Det kan ni försöka smälla in någon annan. Dumma bushyvar. Det är stränga straff på att låsa in poliser som kommit för att gripa farliga UFO:r. Men ni har ju ingen uniform. Nej, för vi är från hemliga säkerhetspolisen. Så det är så. Och vi har kommit för att gripa honom där. UFO? Det där? Nej, vet ni vad? Det är en av lillebrors otäcka klasskamrater. De är inga poliser, de ljuger. De är tjuvar, det vet jag. Nej, det här måste redas ut. Jag förstod från början vilken klok och underbar människa den här damen är. Och jag är så förtjust att jag har fått tillfälle att träffa henne. Vackra ögon och en sån där förtjusande hemtrevlig näsa sen. Riktigt en sån där som man kan lita på i alla väder. Att vad? Vad sa ni? Jo, jag sa bara att det är näsa i... Jaså, det här är Filip. Nej, men hur kan ni veta det? Har ni hört talas om mig? Om jag har hört talas? Ja, du gode Moses, det har jag. Och då är väl det här Rudolf då? Mm. Ja, men hur kan ni veta det? Har vi någon gemensam bekant kanske? Fröken Frida Bock på Frejgatan. Er fästmö, hon är väl bekant? Hon har ju en näsa att lita på i alla väder, precis som jag, eller hur? Jo, det är sköna poliser. Ni har knyckt min plånbok och min klocka. Var snäll och rå fram med dem ögonblickligen. Nej, skjut inte! Fram med plånboken och klockan då, annars smäller det. Det här ska Frida få veta! Sätt inte er fot på Frejgatan en gång till, för då kommer det att flyta blod. Hör ni vad jag säger? Blod! UFO-museet är löst. Det var inget UFO. Det visade sig vara en liten pojke som lyfte med en pappersdrake på ett av Vasastans tak. Jag tycker nog att vi i alla fall ska sticka iväg till tidningen och hämta 100 000 kronors belöningen. Men det är inget UFO.
När du inte är ett UFO så kan du inte få pengarna, förstår du väl? När jag har lagt mig ikväll kommer mamma och pappa och Bosse och Bettan hem. Och imorgon är det min födelsedag och då ska jag ha födelsedagskalas. Gunilla och Christer ska komma. Varför det? Jag vill egentligen bjuda dig också, men... Varför säger du men? Jag ska väl också ha någonting roligt. Karlsson, du får komma. Vad får du att äta? Tårta förstås. Jag får en födelsedagstårta med 8 ljus på. Jaså? Du, jag har ett förslag. Vadå? Kan du inte be din mamma att du får 8 tårtor och 1 ljus istället? Jag tror inte hon kommer gå med på det. Får du några presenter då? Det vet jag inte. Någon hund får jag nog inte så länge jag lever. Men jag får förstås en massa andra presenter. Så jag ska vara glad ändå och inte tänka på en hund på hela dagen. Det har jag bestämt mig för. Nej, och så har du mig. Och jag skulle tro att det smäller lite högre än en hund. Kanske fröken Bock kunde tänka sig att hushålla hemma hos herr Julius Jansson. Så nu, Kom nu allihop. Grattis lillebror. Grattis på födelsedagen, lillebror. Hur har du haft det, lillebror? Ska du inte öppna där? Titta. Jag vill ge det. Kom nu. Hej. Har du näran? Åh! Nej men lillebror, vad är det? Blev du ledsen? Förlåt oss. Vi bara skojar, förstår du väl? Ni visste ju. Ni visste ju att det var en levande hund jag ville ha. Och då behövde ni väl inte retas? Vad är det som har hänt? Hallå, jag är hemma nu. Lillebror, du har någon som står och väntar på dig ute i tamburen. Är det Gunilla och Christer? Nej, det är någon som heter Bimbo. Jag känner ingen som heter Bimbo. Nej, det kan väl hända. Men han vill så gärna bli bekant med dig. Är det? Ja, det är det. Är det min hund? Åh! Den där sammetshunden, förstår du. Det skulle vara till leksak åt Bimbo. Vi menade inte att retas med dig så värst mycket. Bimbo, min egen lilla Bimbo.
Ska vi inte vänta på Karlsson? Nej, lillebror. Nu tycker jag att vi struntar i Karlsson. För nu har du ju Bimbo. Men Karlsson kan väl få vara med på kalaset i alla fall? Bara en liten inbildning. Kort sagt, ett påhitt. Är det Karlsson på taket? Vem tror du annars? Tror du kanske att det är gamla fru Gustafsson i 92an? Nu kan ni se hur dumma ni har varit. Men ni måste lova mig att inte berätta det här för någon. Lova det. Ingen skulle tro oss. Har ni redan börjat? Hur mycket har ni ätit? Ingenting, Karlsson. Skönt. Ska du inte säga ha den äran? Jaså, jo, ha den äran. Var ska jag sitta? Var är min kopp då? Jag är inte med om det ska vara så här orättvist. Varför har inte jag fått någon kopp? Karlsson, jag har fått en hund. Jaså, det var ju roligt. Pass för den smörgåsen och den och den. Det var så sant. Jag har en fin present med åt dig. För jag är den snällaste som finns. Den kan du ha vissla på din hund med. Du är snäll du, Karlsson. Tusen tack. Fast jag kanske lånar den ibland. Ganska ofta kanske jag lånar den. Har du fått någon cola? Nej, nu svimmar jag. Där ser du. Karlsson kom i alla fall. Hejsan hoppsan! Ni har visst inte haft den äran förut. Mitt namn är Karlsson på taket. Åh ja, Gunilla, lägg för dig lagom. Alldeles på maken till glupsk liten flicka. Kom, vi går ut. Ja, låt inte mig hindra. Lova mig en sak allihopa. Du, Bosse och Bettan också. Tala inte om det här för någon. Absolut inte för någon. Varför inte då? Ingen skulle tro det. Och om de skulle tro det så skulle vi inte få vara i fred en enda dag mer. Okej. Bosse? Nej, okej då. Snälla Karlsson. Det är väl säkert att du bor kvar på taket när jag kommer tillbaka från mormor. Om bara min mormor släpper mig. Men det är inte säkert. För hon tycker jag är världens bästa barnbarn. Är det det då? Ja, men med all sin dag skulle annars vara det. Kan du komma på någon? När jag kommer tillbaka, lillebror, då ska vi äta mycket tårta då. För det här blir man inte fet av. Hejsan hoppsan, lillebror! Hejsan hoppsan, Karlsson! Hejsan hoppsan,
Imorgon ska vi föra till mormor. God natt, Bimbo. Så gott. Karlsson, Karlsson, världens bästa Karlsson. Karlsson, Karlsson, hoj, här kommer Karlsson. Karlsson, Karlsson, ingen, faktiskt ingen annan Karlsson gillar jag så bra som mig. Karlsson, Karlsson, världens bästa Karlsson. Vackra, snälla, lagom tjocka Karlsson. Genomkloka, underbara Karlsson. Undra på att alla gillar mig. Det händer ju förstås ibland att någon blir arg på mig och ställer till ett himla liv när jag förstört någon grej. Men vad är det att bråka om? Det är en världslig sak. Och gissa vem som kommer här och har en motor bak. Det är Karlsson det, hurra, hurra, hurra. Det är Karlsson det, hurra, hurra, hurra. Det är Karlsson det, hurra, hurra, hurra för mig. Karlsson, Karlsson, världens bästa Karlsson. Karlsson, Karlsson, hoj, här kommer Karlsson. Karlsson, Karlsson, ingen, faktiskt ingen annan Karlsson gillar jag så bra som mig. Karlsson, Karlsson, världens bästa Karlsson. Vackra, snälla, lagom tjocka Karlsson. Genomkloka, underbara Karlsson. Undra på att alla gillar mig. Det händer ju förstås ibland att någon blir arg på mig och ställer till ett himla liv när jag förstört någon grej. Men vad är det att bråka om? Det är en världslig sak. Och gissa vem som kommer här och har en motor bak. Det är Karlsson det, hurra, hurra, hurra. Det är Karlsson det, hurra, hurra, hurra. Det är Karlsson det, hurra, hurra, hurra för mig. Karlsson, Karlsson, hoj, här kommer Karlsson. Maka på er, för nu kommer Karlsson. Ja, här kommer världens bästa Karlsson. Nu ska alla hurra, hurra högt för mig. Karlsson, Karlsson, hoj, här kommer Karlsson. Maka på er, för nu kommer Karlsson. Ja, här kommer världens bästa Karlsson. Nu ska alla hurra, hurra högt för mig. Hurra högt för mig! Hoj, hoj! Nu ska alla hurra, hurra högt för mig. Nu ska alla hurra högt för mig. Hoj, hoj! Nu ska alla hurra, hurra högt för mig. För mig.